Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist-TV. Jag befinner mig på Skeppsholmen i Stockholm. Och jag ska prova Stockholm Brewing, fast det är bra att det är Stockholm då. Intergalactic Pale Ale, 4,8%. Och Soft Crushable Hoppy Pale Ale, Double Dry Hop using the finest organic hops from the US. Coola beer, du vet vad jag pratar om. Den här har jag på bolaget här i Stockholm för några timmar sedan, så att den inte kyld överhuvudtaget. Men jag tänker, vad fan, jag är ändå här. Ja. Mycket skumkrona. Ja. En liten skum. Ja. Jag har en liten fulling där, så det är väl så. Sådär. Väldigt tråkigt, det blåser väldigt. Så. Väldigt skum på det här, men det har ju med både väder, vind och värme och kyla att göra. Bara vakta lite. Fast på njuta den fina utsikten. Förutom av. Ja, det är tur man har på brinnen alltså. Det är det. Sådär. Ja. Den är väl lite på gång. Den är väldigt ljusvit i sin färg. Det ska jag säga. Jag vet inte. På den här sidan är det solljus här igen. Då blir det mer orange färg naturligtvis av solen. Men då ser den inte lika ljusig ut. Om man tittar på från solen så är det mer sanningsenligt. Men om man här så kommer solen igenom. Så det är svårt att bedöma. Men jag tänkte att jag tror att det här kanske är nog lite på en annan sida. Så då får man veta. Medan som andra sen står på grund av att det är över 35 eller något sånt. Väldigt lätt för det. Nej, det är knappt att det var ljummen. Det var lite, ja, lite annan fränsmak bara, men det är jävligt mycket skum också naturligtvis. Jag tog med mig två så här för att dricka på mitt rum som jag bokat. Men där får man inte dricka, eller ett knarka för den delen. Så jag tänkte, ja, inte för det här, det känns för att knarka, men jag bara menar att det stod tydligt på reglerna i receptionen. Därför är det bara, ja. Det är ju konstigt att man ska behöva skriva att man inte får knarka. Eller att man inte får ha innehavat droger där. Men ja. Så. Det är humlepartiklar här, tror jag. Första gången. Antingen är det från träden eller så är det humle. Eller så är det pollen. Skitsamma, jag skulle glömma bort den en dag i alla fall. Alltså det som är roligare när jag går ut och filmar här i Stockholm är att ingen bryr sig. Men när man är i Kristuna eller i Västerås och bara, åh, fan, håller du på allmän med och filma så här för? Det bara, ingen bryr sig här i Stockholm. Det ska jag säga. Det får åka lite igenom bara. Gå på konsert och dricker öl och frugan vet ingenting och hon fattar ingenting och hon ska inte fatta någonting och inte vet någonting. Hon ska döljas. Nej, jag skojar. Hon är den första som ska få veta. Men jag träffar Ville, min kompis, vår kompis från Kristuna. Han hade sällskap med sig. Men de skulle köra cola idag. Och då menar vi inte sånt där som man inte fattar med på mitt hotellrum, nej. Utan Coca-Cola. Som en gång i tiden har innehållit sånt där som man inte fattar med på hotellrummet. Men det tar vi en annan gång. Ah, den är frisk ändå. Jag skulle bara vilja, om det här var lite högre vatten här på Skeppsholmen, skulle jag bara stoppa in mina och bara kyla ner lite. Men det får man ju inte. Eller får, jag kommer ramla i. Det är det som blir bättre. Så. Men okej, nu börjar det hända lite i alla fall, som du ser. Men, jag vet inte fan. Jag gillar den här. Jag tar ett jävla modigt steg ifrån att den är ändå
ljummen, alltså den är inte kyl. Som sagt, jag vet inte vad det är för grad på den här 14-16 kanske, ingen aning, men den ska ju ligga under 8 helst. Soft Crucible, alltså det är det hoppiga som jag tycker om då, som ligger. Som gör att jag faktiskt kan uppskatta den här mer. Men det var då själva fan. Så. Den här är faktiskt god. Schysst ändå. Så. Över den. Det sista. Så. Ja, mitt mål är att jag ska ta mig till konserten vid 16. Och de förbandet börjar 7:30. Men insläpper den från 5:30. Det kanske finns en bärs där också. Men jag känner att det är ändå. Ändå. Bärs som är på plats. Men jag har ju bärs kvar. Så att jag tänker sitta kvar ett tag till. Sen får jag ju kasta in mig någonting på vägen också för att checka en French hotdog. Så. Ja. Och så, det är någonting. Undrar jag hur den kommer smaka när den är kall. Alltså, den här var faktiskt gud. Jag tror jag sett den på två dagar fem tiden. Så bara, så jag tog den för att det var en liten burk och att den var Stockholm Brewing. Så att, ja. Förstod du vad han sa? Inte väl. Mm. Okej, okay. På grund av gömmen och så vidare. Betyg. Alltså den är ganska schysst ändå. Den är inte ljusig. Behöver inte vara. Absolut inte. Men det är den inte heller. Så i betyg på den här. Kan jag säga så här då. Den är i... Den är 4 klassen, alltså 4-5 ska jag säga. Så att ja, 4-5 tänkte jag att skåpet går så här.